Sverige bygger upp totalförsvaret. Om Sverige utsätts för ett väpnat angrepp kommer vi att försvara oss. Vårt samhälle måste kunna stå emot svåra påfrestningar och vi kommer se till att alla viktiga delar av samhället kan fortsätta att fungera. Det gäller till exempel vatten, el, livsmedelsförsörjning och sjukvård. Civilbefolkningen ska skyddas, liksom vår demokrati och våra mänskliga fri- och rättigheter. Lag och ordning ska gälla. Det militära och civila försvaret bildar tillsammans totalförsvaret. Alla måste känna till sin roll och vad de ska göra om vi blir angripna. Därför övar vi totalförsvaret under slutet av 2019 och under hela 2020. Totalförsvarsövningen leds och samordnas av Försvarsmakten och MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Försvarsmakten, myndigheter, länsstyrelser, kommuner, regioner och andra kommer att öva att tillsammans försvara vårt land, vårt samhälle och vår civilbefolkning. Roller, ansvar och beslutsprocesser kommer att övas. Vi övar att skapa gemensamma lägesbilder och hur resurser och verksamhet ska fördelas så att det militära försvaret och samhällets nödvändiga delar kan fortsätta att fungera. Vi övar på hur allmänheten ska hållas informerad. Vi övar på våra arbetsplatser och vi övar i fält. Tillsammans försvarar vi Sverige och varandra. Tillsammans är vi totalförsvaret.